På tisdags förmiddagen kom en man i 50-årsåldern in till polisen i Vingåker i Sörmland och sa att han skadat en kvinna i sin bostad. I mannens lägenhet hittade man en svårt skadad kvinna och polisen inledde livräddning. Men det var förgäves. Mannen har nu gripits misstänkt för mord. Kvinnan i lägenheten visade enligt polisen bara svaga livstecken och hon avled när polispatrullen var på plats. Också kvinnan är i 50-årsåldern och enligt polisen var hennes skador mycket svåra och det var tydliga spår av våld. Polisen säger att någon form av tillhygge kan ha använts för att mörda kvinnan. Enligt polisen kände den misstänkte mördaren sitt offer.